Nu förstår jag inte riktigt. Varför skulle samerna döda sina egna renar? Men då får du ersättning från staten för varenda ren som går och dör. Då delar jag med mig till staten. Alemana, ni berörs. Jag kan tala om för dig varför de dödar våra renar. Ja, berätta. De dödar våra renar för att de hatar oss. De vill slå där det gör mest ont. I våran by har de skjutit renar i 20 år. Minst. Utan att polisen har gjort någonting. Ja, vi har över 100 polisanmälningar i en låda hemma i garagen. Varför gör de många, tror du? För att det finns så många som vill bli av med oss. Jag kan minnas åpan att det måkarkan tog lakta våda medier min tärun. Vad är svårt att lära att det gick av när åkta våda medier? Men håll mig det till mitt öppet akkova. Kalka det att det är inte taas i tjockkauti. Det är kolmasa soita mun ja uke muu koddi. Nu oikein vaan, kun jalmi takkaa meitään. No sanoin viltä täällä muu sivu.